spark där i kvalet då. Och Ted Haraldsson ut på Kumpoja. Som slår in bollen i hög hastighet hela vägen igenom straffområdet. Så slår man in den igen och Kumpoja får läge och har 1-0. Visst är det så. Vi har 1-0 för Sirius. Timo Mäte mot tre stycken Falu BS försvarare. Försöker hoppa i mitten där. Här har vi Bergström då för Sirius. Bra upprullning nu ifrån de vita skottet då. Den går upp i Edbergs brust och returen sätter han dit. Returen sätter han dit och vem är... Nils Bergström då, ska han hitta på någonting? Det här är sista chansen det här innan halvtiden kommer. Han trampar långt och får straff. Han får straff i den situationen. Det är Jimmy Heinonen som ska slå den emot Patrik Hedberg. Det är sista som händer i första halvlek detta. Hedberg tar den men den går in i mål ändå. Han också ut bollen snyggt där till Ortman som försöker gå på avslut. Andra bollen då drar han till Ortman och vilken räddning ifrån Patrik Hedberg. Ifrån Berglund är det väl, ja visst är det så. Omställning då genom Mattias Blom. Farligt läge där för Mäte. Och så andra hållet direkt då, Mikael Olsson. Vilka dragningar från Mikael Olsson, vilket mål! Och vad är det frågan om? Det är både en klubba skridsko. Även fast vinkeln den gången var väldigt snäv. Men där var den ju när han gjorde mål alldeles nyss såklart. Och nu har vi ett farligt läge här genom Nils Bergström. Ska Sirius utöka. Bollen kommer in och där har vi målet. Nils Bergström skickar den på Falu försvarare och så Jerker Ortman där och stöter in där. Bra tryck här ändå får jag faktiskt säga. Trevlig inramning. Här har vi Jerker Ortman då. Har med sig vilken passning från Ortman. Och där gör Kumpoja sitt andra mål för kvällen. Och punkterar matchen där. Det är frågan. 5-1 har vi på tavlan. Marcus Kumpoja. Och Jerker Ortman står...